de här handskarna? Kan inte jag också få börja tappa? Också dags för journalisterna att ge sig ut till sina positioner. Sista justeringen. Sista chansen att göra någonting. Ja, en chans till har man, det är fram på startplattan, men då är det väldigt, väldigt, väldigt snålt om tiden. Här, ekipagen på plats, rullar in och filmteamets ljudtekniker gör sina sista justeringar. Och det är en del som kommer fort iväg, andra kommer lite långsammare, men hela fältet har lämnat startplatsen. Och upp i en väldigt överraskande ledning går Åke Karlsson och Ingvar Andersson. Någon har kallat det här för världens snabbaste cirkus, och det tycker jag vi kan hålla med om. Ett perfekt samspel gäller det, och stilar med många. Det är inte alla som är vinnande, men tänk er själv att susa fram med de farter det rör sig om här genom svängarna någon centimeter över asfalten. Man kan faktiskt se på skinnställen, på skinnkläderna, att de här förarna har varit i kontakt med asfalten. Lite skrubbade armbågar, lite uppslitna knän. Det är ingenting ovanligt. Och hur fort går det då? Ja, en snittfart över den 4 km långa banan ligger på ungefär 125-127 km i timman. Vilket innebär att när de kör som fortast ligger strax över 200 km. Åke Karlsson och Ingvar Andersson. Och det visar sig att detta par som är så samspelt också håller loppet ut i ledarpositionen. Ingen kan hota dem. Filmteamet är färdiga med det här löpet och till teamets buss går färden för byte av filmspolar och ljudkassetter. Brandberedskapen är den högsta i ett tillfälle som detta och naturligtvis en välförtjänt macka till funktionärerna. Och här har vi dem, Åke Karlsson och Ingvar Andersson, som får sin lön för möda. Uppställning.